1141 då. Det står här, när Levi ska förenkla och trycka 30 minus i parentes x minus 6 i parentes minus 3 multiplicerar med 6 minus x i parentes. Här har han bråttom och skriver 30 minus x minus 6 minus 18 plus x. Han gör två fel. Vilka? När sådana här frågor kommer, så jag brukar lösa det själv och sen jämför jag vad det gjorde den personen för fel. Så jag ska lösa den. Så vi har 30 minus det negativa före, så vi måste ändra alla som sagt. Så blir det negativ x och sen positiv 6. Därför det negativ från början. Sen vi har 18, negativ 18. Multiplicera in negativ 3 inuti parentesen. Och har vi positiv x. Sen när jag har gjort den så samlar jag allting. 30 plus 6 är 36 minus 18. Det är också 18. Och sen har vi negativ x och positiv x. Så har vi bara 18 som är svar. Det är bara den här. Vad hon har gjort för fel då? Som ni ser. Den där negativ 6. Han har gjort för fel. Och sen han har glömt att förkorta dem. Eller förenkla uttrycket.